andra dag, satsande dag, HGV West Nicky. Det är bra, Linnea. Bort med benen, tryck ner. Vad gör du? Skit! Kom igen nu, Linnea. Kom igen. Bra jobbat. Dra in armen, Linnea. Vilka fötter? Bredd på dyk där. Kom igen nu, Linnea! Chans! Ja! Ja! Ja!
kom igen nu, det är ingenting. Du har ingen press, kom igen Linnea. Du har ingen press, kom igen. Snabbt, vänta om, snabbt. Snabbt, vänta om. Kom igen, det är bra Linnea, det var 5 kvar. Kom igen Linnea. Ge det aldrig. Segare, hon vart 2. Blå brottare, Alexandra Sandor, HGB Wrestling Team. Då är prisutdelning till pojkar 53 kilo. Etta och softmatch.